den är, direkt från Allinge. Jag är på Danskarnas politikerfestival här. Och som ni hör, musik och mycket media. Vi är med i HH-gruppen i Helsingborg. Och vi har gjort den här fantastiska fasta förbindelsen som ni ser här bakom. Välfrekventerad och mycket folk som får intresse till det vi vill göra. Att bygga en fast förbindelse mellan Helsingör och Helsingborg. Mellan Danmark och Sverige. Och få ihop hela Copenhagen Circle City. Så vi kan åka runt hela sundet snabbt och effektivt. Det är fantastiska dagar här. Vi lär oss mycket. Och det är glädjande att höra att den fasta förbindelsen och Ring 5 har kommit allt högre på politikernas agenda. Har varit med i flera debatter här. Nu är det fredag morgon och ni ser att det är redan mycket folk på plats. Och jag ska springa ut på nya seminarier. Tack och hej!